mitt allra första besök på en MRA-konferens. Eller mitt andra besök. Så var det en människa som... En tjej, jag var ju väldigt ung. Jag var bara 20 år eller någonting. Och hon var också 20-21 år. Och vi hade ju varit på konferens då. Vi var ju på en konferens med massor av människor och satt ofta tillsammans och vid samma bord och sådär. Och så sa hon till mig att, du Wendela, jag vill bara säga en sak till dig. Ja visst, sa jag. Du, vet du vad, om du skulle prata lite mindre vid bordet. Prata lite mindre vid bordet och låta andra få berätta också. Då tror jag att du skulle hjälpa dem väldigt mycket att växa. Och det vill ju du, sa hon. Och jag blev så baff. Jag tänkte så här är en människa som är, verkar lite tafatt och sådär, va? Som inte alls har någon, hon är inte tuff alls. Och så kommer hon och säger detta till mig. Jag tyckte jag var ganska bra då och sådär. Och jag tyckte det var väldigt vågat av henne att säga det. Och jag blev både arg och glad. Och arg och glad samtidigt. Och paff! Men jag gick därifrån och jag tänkte på det. Och jag tänkte att hon har rätt. Hon har rätt, hon har rätt, hon har rätt. Och det är en av de första grejerna som hände mig faktiskt. Innan jag gav mitt liv till Gud helt och hållet. Att jag skulle lära mig att inte ta så mycket plats själv utan lyssna på andra människor. Och det är svårt för mig. Det är svårt med den naturen jag har. Men det har varit väldigt lärorikt.